Ser du dåligt? Person med telefon. Vi också. Kvinna med ledarhund utanför kafé. Vill du ha råd och stöd och träffa andra i samma situation? Logga mot blå himmel. Då finns Synskadades Riksförbund, var du än befinner dig i Sverige. Kursböcker på hög. Vi har kurser för att du ska klara din vardag bättre. Händer som håller ingredienser. Men också kul aktiviteter för alla åldrar. Barn på vattenskidor. Med oss kan du resa med ledsagare både inom landet och utomlands. Jordglob i rymden. Behöver du juridisk hjälp kan du få det från oss. Telefon som ringer. Synskadades Riksförbund driver frågor som rätt till färdtjänst, ledsagning, punktskrift och arbete. Färdtjänstbil. Det här gör vi för att vi som synskadade ska kunna leva ett fritt och självständigt liv. Personer i en park. Bli medlem. www.srf.nu. Välkommen till oss.